شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ሓዲርኩም ኣናሓኹም ሰላሕ ዲን ምስሓውና ሴም ካብ ናይሲ አርጂ ስቱዲዮ ድበለጸ ቃል ነድበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራም ሒዝና መጺና ኣለና Shalom Guds församling, det är broder Saladin med broder Sam som sänds från CRG Studio med det bästa ordet för den bästa dagen. ሎምን ንካፈሎ ቃል አብሱም ኢና ንነብር ድብል Och dagens ord det är vi lever i hans namn. ነብሱ ወከፍ ክርስቲያን አብስም ኢየሱስ ክነብር ይተጸውዕ Varje kristen är kallad att leva i namnet Jesus. እግዚአብሔር አምላክ በትዝላዓለ ስልጣን ንኽንመላለስ ኣብትዝላዓለ ስልጣን ደልዎ ስም ናይ ኢየሱስ ኣብኡ ክንመላለስ ይፍቀዱልና Gud har kallat oss att leva i det högsta livet och det är i Jesu namn. ስለዚህ ስም ኢየሱስ አለና Så vi har Jesu namn. ኣብዚ ስም ዚኢና ወክ ንገብር Det är i det här namnet vi lever. በኻላ አዛራርባ ኣብ ናይዚ ስም ስልጣኒና ኣብ ህይወት ንገዝ Så det är i det här namnet vi regerar i livet. ናይዚ ስም ዚ ኣካል ምዃንኩም እንተዳ በሪህልኩም እመኑኒ ምንም ነገር ኣብ ህይወት ክጻወተኩም አይከልኒ Och när ni börjar förstå att ni är ett kropp i det här namnet, då kommer ni inse att det finns ingen makter utifrån som kan trycka ner er. መጽሐፍ ቅዱስ ኣብ ቆሎሴ ምዕራፍ 3:17 I Kolosserbrevet kapitel 3 vers 17 بقال كونه ويس بجبري اتجبروا زبلا كله باسم قويتنا يسوع كريستوس جبروا بقون እግዚአብሔር أبو أمسجن ويبل. Det står och allt vad ni gör i ord eller handling gör det i Herre Jesu namn och tacka Gud Fadern genom honom. بخالا أزراربا እግዚአብሔር أملاك قالنا بنا يسوع سلطان نبرانا بنا يسوع سلطان خوني تسوينا. Så med andra Gud har kallat oss att vår liv och vår standard ska vara i namnet Jesus. ስለዚህ كل سب كم دزاربو أين زاربن كل سب قالوا كم دسرحوا أيكون ناتنا قال دسرح ناتنا قال أبسم يسوع. Så det är därför vi talar inte exakt så som alla andra talar och vårt ord vi talar ut i den makt. Det funkar högre än vad andra ord gör. مخنياتو كنزارب كلنا أبسم يسوع كوينا إنا نزارب. Och det är för att när vi talar i det namnet Jesus. ስለዚህ ነዚህ ስምዝ ድምጥና ይነገስታት ቃል ከአብ አፍና ሆጻሉ Och det är därför vi behöver ha ord som matchar med det här som är kungligt. ዝኾነ ነገር ክንገብር ኮለና ናይ ግድን ኢና ንዕወት Och vad än vi gör det är ett måste att vi segrar. ምክንያቱ እትገብርዎ ዘበለ ኩሉ ሲ ኣብ ስም ኢየሱስ ኮንኩም ግበርዎ ይድብል ኣብዚ ስም ኮንካ ትገብር ድሕር ኮንካ በተኣምር ክትሰዓራ ይትኽእልኒ ኢኻ Och det är för att det står allt vad ni gör det i det här namnet Jesus. Och när man gör det i det namnet Jesus det är omöjligt att bli besegrad. ምክንያቱ ኣብዚ ስም ዝኾንካ ነገራት ትገብር ከም ዘለኻ ኮንሽስ ክትኮን ተጀሚርካ በእምሮኻ ክትሓስብ እንድሕር ጀሚርካ ኣብ ኩሉ ነገራትካ ኣዚኻ ውፅኢታውን ፍርያማን ክትኮን ኢኻ Och när du börjar bli medveten att du verkligen gör allt i det här namnet så kommer du verkligen vara segrare och fruktsamhet i allt det du gör. ማለት ኣብዚ ስም ዝኾንኩም ትነብሩ ከም ዘለኹም ክትሓስቡን ተጀሚርኩም ሕማም ጭንቀት ውድቀት ዘይምፍራይ ኣብ ህይወትኩም ክገዝኦኩም ኣይከደን እዩ Så när ni börjar förstå att ni lever i det här namnet och börjar agera det, då är det omöjligt att sjukdom, ångest, allt det där ska regera över er liv. ምክንያቱ መጽሐፍ ቅዱስ ፊልጵ ምዕራፍ 2:9 ከም ዝብል I Filipperbrevet kapitel 2 vers 9-11 ስለዚህ ከዓ ኣብ ሰማያትን ኣብ ምድርን ኣብ ትሕቲ ምድርን ዘሎ ኩሉ ብርኪ ብስም ኢየሱስ ምእንቲ ክንብርከኽ ልሳን ዘበለውን ንኽብሪ እግዚኣብሔር ኣቦ ኢሉ ንኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታ ምዃኑ ከኣምን እዩ ኣምላኽ ናብ ልዕሊ ኩሉ ልዕል ዘበሎ ካብ ኩሉ ስም ድማ ልዕል ዝበለ ስም ዝሃቦ Så från vers 9 det står därför har Gud också upphöjt honom över allting och gett honom namnet över alla namn. För att i Jesu namn alla knä ska böjas i himlen och på jorden, under jorden och alla tungor bekänna att Jesus Kristus är Herren, Gud, Fadern till ära. ኣብ ሰማይ ኣብ ምድሪ ኣብ ትሕቲ ምድሪ ኣብ ሰለስቲኡ ግዝኣት ልዕል ዝበለ ስም ኢየሱስ እዩ Och det står i himlen, på jorden, under jorden, det namnet som är överallt, det namnet Jesus. ስለዚህ ኣብ ምድሪ Så på jorden መንግስታት ይኹኑ verkar om det är regeringar, kungar ዝኾነ ዓይነት ስልጣናት ይኹኑ vilken än det är makt som finns ነቶም ኣብ ስም ኢየሱስ ዝነብሩ för de som bor i namnet Jesus ትሕቲኦም እዮም de är under det ምክንያቱ och det är för att ስም ኢየሱስ namnet Jesus ኣብ ሰማይ ኣብ ምድሪ ኣብ ትሕቲ ምድሪ ኣዝዩ ልዕል ዝበለ እዩ och det är för att namnet Jesus i himlen på jorden under jorden det är den högsta namnet ስለዚህ ነዚ ስም እዚ ሒዝኩም ኣጋንንት ከጨንቑኹም ኣይክእሉን እዮም så när ni bär det här namnet det är omöjligt att onda andar ska plåga er ንስኹም ኢኹም ነጋንንት ከተጨንቑዎም ዘለኩም det är ni som kan göra dem stressfulla
till onda andar. ምክንያቱ አጋንንት ትሕቲ ዝስም እዮም Det är för att onda andar är under det här namnet. ስለዚ ሎም ሕልም ሓሊምኩም ድቃሳ ይትሰአኑ Så idag om ni drömmer en dröm och tappa inte lusten att ni inte vill vakna. ማንም ዓይነት ሕልሚ ሕልሙ ኣባኹም ኣይፍጸምን እዩ Oavsett vilken en dröm ni har drömt, det kommer inte fullbordas av ኢን er. ጂሱስ ማይቲ ኔም ኢልኩም ቃል ኣውፅሉ Börja se i Jesu namn och börja tala ord emot det. ስለ ጋንንት ብዙሕ ኣይትዛረቡ Börja tala inte mycket av onda andar. ኖ ኣጋንንት ትሕቲኹም እዮም Och det är för att de är under er. ኣይተተዓባቢዎ Gör inte dem stora. ኣበይ ናይ ስም ከም ዘለኹም ፍለጡ Börja förstå i vilket namn ni är i. ተጠቀሙሉ Advänd det. ኣብ ኢድኩም እዩ ዘሎ ዝስም Det här namnet finns i era händer. ኣብ ሰማይን ኣብ ምድርን ስልጣን ኩሉ ንዓይ ተዋሂቡ እዩ ስለዚ ኪዱ ኢሉና እዩ Och det är för att han sa, i himlen och på jorden, jag har fått all makt. Gå ut i det här namnet, har han ሕጂ sagt. እቲ ስልጣን ኣብ ኢድና እዩ ዘሎ Så det namnet är, det auktoritet är i våra händer. መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ግብሪ ሃዋርያት ምዕራፍ 3 ጥቕሲ 6 I Apostlagärningarna kapitel 3, vers 6. ጴጥሮስ ከዓ ወርቅን ብሩርን የብለይን እቲ ዘሎኒ ግና ኣህበካ ብስም ኢየሱስ ክርስቶስ ናዝሬታዊ ተንስእ እሞ ኪድ በሎ Och det står, men Petrus sa det, silver och guld har jag inte, men vad jag har, det gör jag dig. I Jesu Kristi Nazarens namn, res dig och gå. እዚ ሰብኣይ ን40 ዓመታት ተንቀሳቒሱ ይፈልጥን እዩ Den här mannen hade inte rört sig på 40 år. ጴጥሮስ ግን ትመልሲ ብኢዱ ከም ዘሎ ብጣዕሚ ሹር ነይሩ Men Petrus var väldigt säker att han hade svaret. ምክንያቱ ኣእምሮ ጴጥሮስ ኢየሱስ ምስኡ ከም ዘሎ ስም ኢየሱስ ኣብኡ ከም ዘሎ ኣዝዩ ነዚ ነገር እዚ ኮንሽስ እዩ ነይሩ Och det är för att Petrus sinne var väldigt medveten att Jesus var med honom. ስለዚ ጴጥሮስ ኣብ ህይወት ክነብር ከሎ ዮሐንስ ኣብ ህይወት ክነብር ከሎ ነዚ ስም እዚ እንዳሓሰቡ እዮም ዝነብሩ ነይሮም Så när Petrus och Johannes levde här, de var medvetna om att det namnet fanns hos dem. እቲ ዘለዎም ድማ ንኻልእ ክህብዎ ከም ዝኽእሉ ይፈልጡ ነይሮም እዮም Och de var medvetna att det de har, de kan ge det till andra. ሎሚ ደሸግረኩም ኩነታት ኣሎ Om det finns något som är problem för er nu, እንታይ ትጽበዩ ኣለኹም ስም ኢየሱስ ኣብ ኢድኩም ይሃብዎ እቲ ስም vad väntar ni på? Tala ut det namnet. ተዛረብዎ በቲ ስም Tala ut genom det namnet. ንኹሉ ነገር መልሲ ምሳኹም እዩ ዘሎ För alla problem ni går igenom, ni har svaret hos er. ምክንያቱ ስም ኢየሱስ መልሲ ኩሉ እዩ Och det är för att namnet Jesus är svar till allt. እዚ ስም እዚ ግን ብኣኽን ብኣይኒ ይሰርሕ Men det här namnet funkar endast genom dig och mig. ካብዛ መዓልቲ ንዳሓር Från idag och framöver. መልሲ ደሊኹም የማነ ጸጋም ከይትብሉ Om ni letar efter svar, gå inte höger, vänster. ኢየሱስ ኣለኩም Ni har Jesus. ስሙ ኣለኩም Ni har hans namn. ብስሙ ተዛረቡ Tala ut genom hans ንስሙ namn. ተጠቀሙሉ Använd hans namn. ኣብ ስሙ ተመላለሱ Vandra i hans namn. ንስሙ ኮንሽስ ኩኑ Var medvetna i hans namn. ኩሉ ግዜ ክትዕወት ኢኹም Då kommer ni ha seger alltid. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ዝኾነ ዓይነት ቃንዛ ዝስምዑኩም ዘሎ ሰባት Alla ni som känner smärta någonstans, ጃስ ኢድኩም ኣብቲ ደቕንዞኩም ግበርዎ lägg er hand på där ni har smärta. ምሳኹም ሓንቲ ቃል ከውፅየ Jag kommer tala ut ord med er. ድሕሪ እዛ ቃል ተሕማማይ ትረኽብዎን ኢኹም Från den här stunden så kommer ni inte finna sjukdomen. ኢን ደ ኔም ኦፍ ጂሰስ ኣብ ኩሎም ኢዶም ዘንበሩ ሕማም ዘበለ ስፍራኻ ክትለቅቕ ኣዘዝናካ I Jesu namn, allt där de har lagt handen i, allt som har plågat dem, vi befaller att det ska tappa sitt makt. ኢን ጂሱስ ማይት ኔም ካብዛ ሰዓት እዚኣ ሙሉእ ብሙሉእ ተፈወስኩም I Jesu namn, från den här stunden så har ni blivit fullt i hälsa. ኢን ጂሱስ ማይት ኔም ኣብ ህይወትኩም ደጊሙ ከይምለስ ከልከልናዮ I Jesu namn så befaller vi det att det inte ska komma tillbaka i era liv. ጌርኩም ወደ ትፈልጡ ሕጂ ግበሩ Och gör det ni inte kunde göra ዩ tidigare. ኣር ሂልድ ኢን ደ ኔም ኦፍ ጂሰስ Ni helade i Jesu namn. ሻሎም